Nu ska vi kolla in hur man har byggt ihop era 300 och Sonos era 100. Och det är liksom viktigt nu för tiden att faktiskt inte bara kunna använda en grej länge utan också kunna reparera den. Och därför har Sonos försökt att skruva ihop sina saker istället för att limma ihop sina saker. Det enda som jag har hittat här som är limmat är den här lilla plattan under. Om vi vänder på den lilla högtalaren här så ser vi bottenplattan. Och här finns det då en liten gummigrej som gör att den ska stå fast på bordet. Den verkar vara limmad, men under den så finns det 5 skruv då, som man stoppar in, eller som man skruvar fast på botten här. Och sen fortsätter man att skruva helt enkelt. Den här innehåller ungefär 50 skruv, den större innehåller 93 skruv, så det är en hel del skruv helt enkelt. Här har vi då, på den här har vi en sån här, som då är flexible, som sitter runt så. Den sätts ihop med den här lilla rackan. Sån här fästs ihop så. Och det gör att den kan få en design som där liksom, man ser ju inga skruv här. Om du ser. Vilket är härligt. Man vill ju inte se några skruv, men ändå att de ska vara där. Sen har vi då, fortsätter vi lite på bottenplattan. Den här är då 300, den består egentligen av 3 delar. En framgrill som ser ut där. Och den snappar man fast. Sen så är det den här delen som är hård, som vi ser här borta. Och sen så är det den här delen som är grillen, som vi ser här borta. Och den är faktiskt också så flexible. Och sätts fast med 2 skruv på, eller 4, 5, 6, 7 skruv. I bottendelen. Nu ska vi se, som ser ut så här. Så de sätts fast här med lite skruv. Där har man en bottenplatta som man sätter så. Det känns nästan som att jag kan skruva ihop den igen. Och sen så har man då bakplattan som är här. Har låtans knappen, USB-C, ljud av på mikrofonen och strömmen helt enkelt. Sen så här på 100 så ser USB-C-enheten ut så här. Och om vi fortsätter lite grann hitåt så ser vi att logikborden har samma delar. Vi ser här är processor och lite minne och lite sånt här. Och det är upplagt på samma sätt på den lite större 300. Så att de här två tillsammans, de är liksom, de är gjorda lite olika men är i princip samma saker. Man har lovat mig att de här har mycket headroom. Man tittar i alla fall 10, kanske 15 år framåt i tiden att de ska funka då också, så att det finns överkapacitet i den där. Här finns det också lite, där uppe finns det lite antenner. Och här har vi fler antenner. Så att man vill helt enkelt att man ska kunna skicka musik till den. Här har vi själva liksom grundlådan till 300. Och i den då sitter alla högtalarna. Här är de små diskanterna på 100 som sitter på sidan så. Och de här går ju ganska enkelt att bryta ut. Och där är liksom grundlådan för 300, här är grundlådan för 100 som man helt enkelt sätter ihop så med några skruv. När man gör detta, när man skruvar isär den här och skruvar ihop den sen igen, så måste man trycktesta den så att ljudet ska det inte vara, men luften inte håller. Så att det håller tätt så att det blir rätt effekt. Här ser vi diskanterna till 300 och woofersna och där är frontplattan där uppe. Så hela den här processen ska man egentligen kunna göra med skruv. Man kan inte göra det själv just nu, dels för att de inte man måste trycktesta det för att när man sen ska få ihop det. Och den borde helt enkelt inte sönder, men om den gör det så är det helt lugnt att faktiskt reparera den. Och när den väl pajar på riktigt, om man vill slänga den, så är den lätt att recycla. Och på tal om det så har vi de här nya förpackningarna. Här är lådan för 100 som är ganska, den är inte så stor så att den har man i en vanlig låda. Men den lite större, 300, har lite lås där nere. Som
Ja, ni ser hur den sitter ihop där. Så man kan låsa lådan. Den här har man gjort lite mindre. Och den ser ut så här nu efter den. Den här är faktiskt ganska härlig. Det är inte så många gånger man använder den, men det känns lyxigt faktiskt. Det sista är sladden som har fått en liten ny look och numera inte har plast omkring sig, vilket är härligt. Ja, men ur ett återvinningsperspektiv och miljötänkperspektiv, klart bra där.